Men plötsligt dämpades glädjen när en högrest gråhårig kvinna kom fram till dem. Hon liknade ingen annan i lägret. Hon var blek i hyn och hade ljusblå ögon och ett strängt djupt väck över näsroten. Hon hälsade inte på Katitsi, bara såg stint på henne och sa: Jasså, hon har kommit nu. Sätt fart och byt om då. Du, Lena, kan ju ta fram lite kläder åt henne. Ta några av Rosas avlagda. Nej, jag vill inte ha några andra kläder än mina egna. Nu är du så god och lyder. Här är det jag som bestämmer. Lena tog Katitsi vid handen och drog iväg med henne. Allting hände så snabbt och Katitsi blev alldeles snurrig. Den stränga tanten, det var hennes styrmor. Katitsi kläddes om i långa zigenska kjolar och Paul sa att hon var en riktig romängig tjej, en zigensk flicka. Rosa sa att hon var söt. Men så fick hennes styrmor syn på dockan. Och vad är det du har bakom ryggen? Det är min docka som jag fick av cirkusfolket. Är den inte fin, va? Jo, nu är den fin alltid. Alldeles för fin. Den tar jag hand om. Det är min docka. Låt bli. Jag vill ha min docka. Det hjälpte inte vad Katitsi sa. Kvinnan tog dockan ifrån henne och marscherade iväg mot husvagnen där hon och pappa Taikon bodde. Katitsi grät och svor på att aldrig kalla sin styrmor för annat än tanten. För mamma ville hon då inte säga till henne. Lena försökte trösta Katitsi och lovade att göra en ny docka åt henne. Sen visade Lena henne lägret med alla tält och vagnar. Katitsi kunde inte riktigt tro att hon bodde här nu och att det här var hennes familj. Romängig tjej, upprepade hon för sig själv. Jag är en romängig tjej. Men nej, hon kunde inte fatta att det var hon själv. Vad är en romängig tjej? Var är zigenare och var kommer vi ifrån? Du frågar så mycket så jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Jo, förresten. En gång för länge sedan, för 1000 år sedan, så lämnade våra förfäder Indien på andra sidan jordklotet. De var rom och de talade romanes, precis som vi. Rom? Rosa, låt mig förklara. Det var krig, förstår du, och vi måste fly. Men lyssna här.